Här står Gunilla Teofilsson som är kurschef på CBI Betonginstitutet. Och vi står på Kammakargatan 10 i Stockholm i Företagsekonomiska institutets källare kan man väl säga. Kan du berätta vad som händer just nu? Just nu så tar en grupp nyblivna betongingenjörer examen. Och de startade i november 2014 och har gått 3 terminer. Och nu är det är den första kullen betongingenjörer som tar examen, yrkeshögskoleexamen. Och du är ansvarig för kursinnehållet? Ja, det är jag. Allt, både betong och annat. Kan du berätta lite kort vad de har fått lärt sig? De har fått lära sig väldigt mycket betongteknik. De har fått lära sig cementkemi. De har fått lära sig hur man reparerar. De har fått lära sig hur man planerar projekt. De har fått lära sig kvalitet, arbetsmiljö. Upphandling, ekonomi, lite av varje. För deras roll kommer att bli eventuellt konsulter. De kommer att kunna bli jobba på betongfabriker. De kommer att kunna komma in hos entreprenörer. Och vi har några som har fått jobb både på hos konsulter och hos en ska vara montagearbetsledare på stora byggen. Ja. Och du blev lite förvånad över det, för du trodde att betongföretagen skulle suga upp de här. Jag trodde att de skulle hamna på fabrikerna i första hand, tillsatsmedelstillverkarna och betongfabrikerna, färsk betong och element. Det var där vi trodde de flesta skulle hamna, för där trodde vi att det var största bristen på personal. Men de har hamnat lite här och var faktiskt. Vi har läst deras examensarbeten som har varit ganska omfattande och ämnena har varit väldigt vitt skilda och väldigt roliga att läsa. Så de har lärt sig en hel del. Visste du skillnaden på cement och betong innan du började? Jag visste inte vad betong var på riktigt. Visst man bygger hus, men inte så mycket mer än det. Liksom. Och du Claudia, tycker du det har varit? Det har varit fantastiskt. Det har varit givande. Jag kommer från byggbranschen ändå. Så jag hade ett hum om det. Och, men underbart, fantastiskt. Bra utbildning. Berätta om något sånt här fascinerande minne som ni kommer att ha av den här utbildningen. Det är många. Men ett minne är väl, så vad är betong? Det var ju en bra aha-upplevelse. Det kom ju ganska mycket i början. Vi började med en engelska kurs. Så där fick man lite hum, mest tekniska engelska. Så där började vi smaka på det. Praktiken var väldigt bra också. Jag hade praktik på Veidekke. Veidekke anläggning i Stockholm. Och där så var det verkligen fint att se. Jag beställde... En av de första dagarna på praktiken så skulle jag beställa betong och beställde en hel betongbil fel för mycket. Det var ett bra minne på ett dåligt sätt. Och du Claudia? Ja, det har varit fantastiskt som sagt. Det som är intressant är att jag har fått jobb på Benders byggsystem och jag kommer från platsgjutna och nu kör jag prefab och jag lär mig en hel del. Så nu är jag kvar hos Benders på stom, så vi får se. Och när ska du börja? Jag är redan där. Jag har redan börjat. Och du fick jobb på Veidekke trots den där felbeställningen? Ja, men det fick jag faktiskt. Konsekvenserna blev inte så att säga, men det gör inget. Men det där händer alla. Så var det lite. Men Veidekke anläggning, Stockholm. Mitt i examensmiddagen här då hos Företagsekonomiska institutet sitter jag med Olivia Bogander. Som är utbildningsledare här på FEI och väldigt involverad i den här första kursen. Ja, det har jag. Jag har jobbat som utbildningsledare nu med den här utbildningen sedan i september. Hur många elever är det som får examen idag? Det är ungefär 19 som kommer ta examen som vi vet nu. Och sen så är det några som kommer ta examen om några veckor. Och hur många av dem har varit kvinnor? 3 är det. Det är väl roligt? Ja, absolut. Det är jätteroligt. Vad har du lärt dig själv om betong på den här kursen? Jag har lärt mig jättemycket. Jag kommer från en helt annan bakgrund. Och vi hade aldrig klarat av att ha den här utbildningen om det inte varit för Betonginstitutet. Vi har ett väldigt bra samarbete med dem. Så jag har lärt mig extremt mycket om det fantastiska ämnet.
Det är första gången i historien då, i svensk historia fall, som det utbildas ett gäng betongingenjörer, men det är redan nu en andra årskurs igång. Mm. Vad har ni tagit med er från den första utbildningen och justerat till andra året? Väldigt mycket. Det är första gången man gör någonting, man lär sig av sina misstag hela tiden. Så man gör små justeringar i allt för att det ska bli bättre. Och i höst så startar den tredje utbildningen då. Är det du inblandad också? Det kommer jag vara. Ser väldigt mycket fram emot. Och om man vill söka den, vad vänder man sig då? Då vänder man sig till mig. Vill du ha min mail? Ja, varför inte? oliviabagander@fej.se. Kommer bli massa sökande tror jag. Ja, det hoppas jag verkligen.